rätt plats. Hennes man är någon som jobbade på barnen, han är lite grann så. Det enda slutar med att Jerry Walker, han är en fyllelse. Han är på polisstation någonstans i New Orleans. Det låter väldigt tragiskt och så, men han fick faktiskt uppskott till senast största hit. Han fick faktiskt lilla sändningar med Mr. Bojangles. Well, I know my Bojangles sending names for you. Walnut chips. And silver hair with little shorts and bare pants. And soft chew. Jump so high. Jump so high. Can't you still? Mr. Bojangles. Mr. Bojangles, can you stand?